Okay. Jag har sjungit sen jag var pytteliten, sen jag föddes. Och nej, jag har inte tagit sånglektioner. Jag har velat det när jag var liten, men det blev aldrig av. För att jag höll på med musik på så många håll ändå. Så jag kände att jag övade typ med mig själv hela tiden. Ja, alltså jag tycker oftast det att det är från känslor som låtar kommer. Så nu är det klart att vissa låtar inte alltid handlar om saker man själv har varit med om. Men jag har väldigt många egenskrivna låtar som jag inte har gjort någonting med. Det är, som är väldigt känsliga, som verkligen kommer från bara känslor. Och jag tycker att det är lätt att uttrycka känslor i sång. Inte lika lätt i text faktiskt. Jag vet inte varför, men jag har alltid varit mycket för melodier. Och jag har hört känslor i melodier mer än i text. Jag inspireras av vardagen i allmänhet, tror jag. Alltså vad som helst egentligen. Jag inspireras av människor runt om mig. Om saker de gör, om saker jag själv gör. Men annars så kan jag bli inspirerad av egentligen vad som helst. Jag skulle kunna bli inspirerad av att gå på gatan och det kommer förbi en bil och tutar. Och så hör jag tonarten i den tutan och så blir jag så här, så kommer jag på en melodi. Jag tror att det är lite allt möjligt, men jag brukar ofta bli inspirerad på väldigt konstiga stunder också. Det kan vara, jag brukar vakna mitt om nätterna och drömma musik. Det är också jävligt ballt faktiskt, för att det kan komma inspiration från allt möjligt och även drömmar. Alltså, jag var ju med i 2 talangjakter när jag var liten. Men det var bara för att min kompis skulle uppträda på de talangjakterna. Som jag bara, det skulle också vara kul att vara med. Men jag vann faktiskt en, vilket var jättekul. Jag vann lite chips. Och sen, så... modet inför Mello. Jag vet faktiskt inte. Alltså, det var inte så jättenervöst. För att man hade ju hunnit repa och det var... bara så kul. Jag tror jag var mer peppad än nervös. Jag var såklart jättenervös innan, men jag tänkte bara så här: okej, det här kommer hända. Det är ingenting jag kan backa utifrån och jag älskar att stå på scen och jag älskar att sjunga, så att det här är det jag ska göra och det är det jag vill att göra hela mitt liv, stå på scen. Så att det var det som jag tror blev mitt mod. Khalid, Zayn, Troye Sivan och Ariana hade varit jävligt fett. Tänk om alla bara skulle kunna gå ihop i ett. Min lilla mig. Jag sjunger på båda språken, men jag sjunger helst på engelska för att jag är typ van vid det. Men när jag har ju märkt att när jag typ är hemma och sjunger bara lite så här på fritiden, då sjunger jag ibland på svenska. Men båda, nej, engelska. Att jag vill ju jättegärna starta ett, jag vill designa mitt eget klädmärke. Det är det jag tyckte var så kul. Jag vill designa massor av saker och jag vill göra så himla mycket, men så här, först och främst vill jag designa mitt eget klädmärke. Jag börjar alltid med melodi, för att det är det som kommer först faktiskt. Jag försöker bli bättre på att skriva text först, men det känns som att det är, jag har alltid varit väldigt mycket för melodi, så det är det som brukar komma först. Jag skulle vilja säga så här, att jag skulle inte ångra någonting i mitt liv, för att jag ser att allting man har gjort har tagit en till den platsen man är på idag. Och jag är väldigt nöjd där jag är idag och vad som har lett fram till det här. Om 10 år så vill jag fortfarande hålla på med musik. Jag vill ha en nice studio som jag kan göra musik i. Och... då känner jag väl så här, då hoppas jag att jag är på den platsen i min karriär där jag vill vara. Så då kanske man, kanske barn, nice hus, I don't know. Men musik i alla fall. Tack för alla frågor som ni har ställt och tack för att ni har kollat på den här videon. Glöm inte att lyssna på min låt.